Grabbar, hoppas allt bra med er. Nu kommer jag ta er med i en vlogg där jag ska... Jag bara, vad ska jag göra? Ska faktiskt göra håret. Så nu kommer jag... Ja, nu har jag tagit dem lösen och frans och sådär. Så jag ser lite korkad ut, men... Glöm inte att prenumerera för fler videoklipp. Och glöm inte att kolla in min akne-video. Så kommer det komma upp här. Ding, ding. Var den kommer. Ja, så att gå in och kolla på den. Ge mig lite stöd och så. Till de som lider av grov akne och är jättedåligt över det. Nu kommer ni hoppa in i en vlogg där Jennifer... Bästa hair by Jennifer, följande på Instagram. Gör mitt hår. Nej men hello, det är inte ofta ni ser mig i så här kort hår. Jag tänkte bara visa hur kort mitt hår är egentligen. Vad tycker ni? Tycker du det är gulligt eller vad tycker man om det? Just Jennifer, vi har tagit ut mina extensions. Ska det bli så? Jag vet, kanske blir kort hår någon dag igen. Man vet ju aldrig. Jag ska faktiskt göra lite extensions idag också. Om ni vill kontakta henne, så här är hennes kort. Jag bara sitter och håller den jävla rackarnskortet. Stackaren behövde ta ut alla mina... extensions som är där borta. Jag tycker faktiskt synd om henne för att det var jävligt många. Och alla är så dåligt att ta hand om det där. Så att ja, det tog en litet tag så att säga. Men fan, nu är det dags för färg tror jag. Men jag är taggad. Och sen ikväll, det blir tacos. Det blir tacomys. Och just nu har gjort om jättefint här inne också. Det här, nu jävlar. Vänta. Nu har vi färg i. Nu ska det bli en fisk. Fisken. Jag älskar fisken. Den obligatoriska fisken. Gör du fisken på alla den här kunden nu? Japp. Sidan. Där har vi den. Fan vad fisken. Men gud vad jag ser ut idag. Nej, säg inte så. Double nose. Okej, det här kanske inte var jättebra just men man försöker. Ser jag nu? Alltså gud vad jag ser ut idag. Jag ser riktigt trött ut. Nej, jag vet aldrig vad jag var på för äventyr dagen innan. Nej. Kvällen innan så att säga. Nej. Hjälp mig. Nej. Det finns någon plastikkirurg där ute. Ja, där för fan. Kontakta mig. Ja, och mig, jag vill också ha. Nej, du. Hej, this is not a love song. Jennifer bjuder på skönsång. Ja, du filmar. Ja, just det. Ja. Nu ser man blek ut också. Jag ändrar. Vad är det smink alltså? Vad är det jag hör? Förstår du mitt smink? Du är bäst ändå, Jennifer. Tack! Ska du ha någon hår eller ska du inte ha det? Jag kan rocka av det. Va? Vad ska det stå i den läxboken då, Jennifer? Ja, i den läxboken står det tvätta med djuprengörande schampo, gå till mig ofta, använd silverbalsam, använd inpackning. Och så har hon gjort en av de 10 sakerna och det var att använda silverbalsam. Man bara, bra Amanda, framsteg! Yes! Men gud vad fint det blir. Alla här. Ja. Samla. Du provar. Jennifer, gå tillbaka. Träffade vi det väl? Jag har ingen lipp och lipstick på mig. Kolla vilken snygg brud som sitter där bak. Och så är man inte alls snygg idag. Det är bara en känsla. Nej, det är bara fakta. Nej. Om ni vill bjuda ut henne på dejt. Här, där ska jag. En hård dejt så att säga. Jennifer, vad du har ätit idag? Vad jag har ätit? Ja. Jag åt en macka från Sandys. Jaha. Men usch. Den här vinkeln då? Ja, det är inte mycket bättre nu. Jag tyckte det var ganska fint. Mm. Är vi klara, Amanda? Är vi klara? Mm. Stackars Jennifer, hon går i 15 timmar nu. Nej, det här gick fort. Du kom klockan 12 och klockan är 4 nu. Fan vad sant. Fast vi började ju inte först klockan 12:30. Ja, precis. Wow, kolla vad fräsch. Fit for fight. All natural. Oj! Oh my god. Jennifer helt off. Tack bara Jennifer, supersnyggt hår. Tack hela tag, bästa hår någonsin. När jag var på väg hem och skulle amen, jag bara tack och mys med Jesper och hans mamma som heter Sad. Så bara, helt plötsligt bara, Katisha bara skulle i alla fall äta på Grand Hotel. Och jag bara, gud vad kul. Men var det in någonstans? Jag fattar ingenting. Nu står vi här och väntar på platser för att det var tydligen fullbokat. Och så har vi tagit lite bilder, alltså hon har galnast i kameran. Eller hur Khadija? Ja, det var en jättefin kamera. Det är helt sjukt. Alltså Amanda var så här. Ja, hon bara tog en bild och så blev den jättefin. Ja, och jag bara, ska ni visa dem? Alltså grejen, det var så fint. Alltså jag bara, är det ett skämt eller? Är det jag? Typ. Alltså vilka fina bilder. Alltså, oh my god. Det blev ju, alltså den här är min drömkamera. Wow, det är så fina bilder. Kolla. Jag sa att det är perfekt.
I'm dance now, I make money moves. I'm guard dance, I make money moves. Na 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 na. Varför tar han bort dem? Nej, men jag bara. Alltså, jag vet inte. Ja. Förstår det. Jag har ingen aning. Killen som vi skulle ta bordet av, han har tagit en till drink. Vilket gör att vi får vänta ännu mer. När gick du upp i morse? Du ser jättetrött ut. Ja, jag vet. Men det var för att jag hade svenska prov. Jaha. Vad sa du? När gick du upp? 11. Vad gick du upp på galna igår? Alltså, godiebaksen var perfekt. Det var allt som du kan tänka dig i... Alltså, allt. Nej, i skönhetsbranschen. Allt, de har ju verkligen bästa godisbaksen som jag aldrig sett i hela mitt liv. Jag har aldrig sett en sån bra godisbaks i hela mitt liv. Jag lovar. Men du som älskar smink och sådana saker, det hade varit perfekt för dig att komma dit. Men jag tjatar på dig hela tiden. Amanda kommer med mig. Men jag är så stressad. Jag tror inte jag måste vara hemma. Nu kolla på dig. Allt för det jävla svenska provet. Ja, men det är bra att plugga. Alltså, det är jättebra. Det är också inte illa. Men du har missat ju något i alla fall, kan jag säga. Vi har beställt varsin caesarsallad. Och vi innan satt vi åt lite nötter och lite tilltugg. Och vi har ju ätit upp chipsen. Cola Zero, of course. Där är min snygga babe. Ja, den caesarsallan var den godaste jag ätit i mitt liv. Och det var på Grand Hotel. Katisha är världens underbaraste. Och det är Jennifer också. Nu ska jag sova och jag mår dåligt. Jag är sjuk. I love you so much. Puss och kram, bye.